Varför har ni valt just friidrott som sport? För det är kul. Vi tränar på fritiden och det är kul, men det är mycket varierande. Ja. Det är varierande. Ja. Vilken gren tycker ni är roligast i friidrott då? Sprint. Sprint. Häck, höjd och längd. Höjd och längd. Sprint eller tre steg. Okej, vad har varit roligast under veckan hittills? Lär känna mycket kompisar och prova nya grejer. Hey, there's a way without you.